Tjena och välkomna till ett avsnitt av, ja, vad heter det? Feed the Beast! Som jag hade tänkt börja med. Jag kommer inte direkt ihåg vad modpacket heter. Jag har skaffat lite basic. Det där fick jag i en kista. Railcraft, är det Railcraft? Rotarycraft. Och ja. Så. Hoppas det inte blir så mycket eller så stora ändringar. Men jag tror vi ska bo här. Helt enkelt. Kan jag sätta någon? Att det här är hem. Okej, 11 det. Yes, aha. En sån. Åh, vad jobbigt. Vi tar och skaffar oss en workbench. Så. Hoppas man kan förstöra den här graven med den här spaden. Nej, skit. Waste of wood. Eller nej, kanske inte. Vi tar den och ja, vi kanske kan börja bygga in oss här lite. Jag känner att det var lite för högt. Ja, men vi kom direkt hit så in till den här stenen och det var bra. Limestone. Okej, vi gör en... Vad heter det? En pickaxe. Men det hade vi inte råd med. Så där, nu har vi råd med det. Men plocka upp stenen då. jag är lite hostig som ni kanske märker. Men ja. Vi får köpa det. Hoppas ni gillar mina series. Som jag gör. För det är jättekul om ni skriver om ni tycker om dem. Eller om ni skriver vad ni vill se för series. Så vet jag ungefär vad ni vill se för series. Jag kör... Jag har LOL också, men ja. Jag har CSGO som inte vill vara så snäll mot mig just nu. Typ när jag startar upp det så hela datan bara, ja. Jag vet inte riktigt. Jag ska kolla det lite. Jag tror vi kan bo här. Det blir bra. Vänta. Om jag gör furnace. Oh, det finns där modpacket. Ja, men för... Oj, det var dyrt. Jag tror vi bor här faktiskt. Eller ska vi bygga något? Jag tror vi bygger någonting. Oh, här har vi en liten ställe där kan vi gräva. Där vi kan gräva heter det. Vi dödar honom. Jag tror inte vi får mata någonting annat. Tyvärr. Nej, det bara blev så mörkt. ja. Thermal expansion är roligt att hålla på med. Också. Så. Ja, vi tar lite material åt det. Här hade vi lite kol, det är bra. Så ni också kan få se. Inte bara jag. Så järn är också bra att vi får direkt. Då kan vi börja lite snabbare med alla olika saker. Ber om ursäkt om ni hör från mitt fönster någon som sitter och burnar typ. Ja, i alla fall återigen till spelet. Så
Vad kan jag göra av det där? Och den kan jag göra. Okej, det är väldigt mycket jag inte har någon aning om. Ja, open block, så det vet jag vad det är. Oh, det där vet jag också till applied genetics. Vi tar det här i säkerhetsfall. Jag vill gärna skaffa ett M-system som man gör av de här. Ganska fort för att det är bra. Hoppas, hoppas, hoppas. Mer kol. Det är inte fel. Så där, och jag får med att det var igår mitt förra avsnitt kom. Eller som sak som jag laddade upp. Tror det i alla fall. Och musik av. Vänta, har jag på så att jag kan. Ja. Vissa är så, modpacks är så att det stängs av direkt. Så det är lite jobbigt. Men jag funderar på att man kanske ska bo i en cave kanske. Om man hittar något så är riktigt bra. Ja, vi får se. Vi tar det som det kommer. I alla fall just nu. Pink Florit. Ja, det var typ det där andra fast i rosa. Och där hade vi någonting annat. Allting är nästan helt nytt för mig också. Det är några mods som jag har lekt runt med förut i andra modpacks. Men oj, vad mycket sådana där kristaller det skulle vara. De ser ut som ett par kristaller som finns i ett annat mod. Kommer inte riktigt ihåg vad det heter. Men i alla fall, en av sakerna jag tänker skaffa också ganska snart är. Ja, vad heter det? Det heter. Tinker's Construct. Jag ska bara kolla en sak. Ja, jag är på Brightest. Det är ett modpack där du kan smälta massa saker och så får du duplikerat av det. Och det hade varit fint om vi dog i första avsnitt. Nej. För jag har ett skeleton och det vådar inte gott. Var inte lite kol vi hittade. Kom igen. Jag vet att i det här modpacket, eftersom OpenBlocks är med. Och förlåt. Så kommer vi kunna göra lite XP-tankar och sånt. Lite sånt jag vill hålla på med. Så det är kul. Vänta, jag måste se om det här finns med. Ja, Corey finns med. Och det är bra. Kan vara bra att springa upp och göra en säng fort, fort innan alla monster kommer. Kom igen, skynda, skynda, skynda. Så, då sover vi. Då har vi en spawn point nu. Så det är bra. Haha, den där snubben kommer dö. Så fick vi lite experience. Känner mig hotad av den där spindeln. En ugn kan vara bra att ha. Så, och vi sätter in kol. Vad gott det är med äpple. Ironet vill vi fort ha. För då kan vi gå ner och mina lite mer. Men det är lite så här basic saker vi ska skaffa. Det
det här avsnittet. Undrar om det här går. Om jag gör... Nej, inte så. Då kan jag nog ta det. Ja. Så. Där. Sen har vi en öken där borta som är jättebra för det här. Jättebra för det här för oss i alla fall. Och en pickaxe kan vara bra också. Vi kan inreda strax. Så att vi får lite gjort i huset också. Tror jag kommer designa lite på det själv senare. Nu börjar en idé komma här. En, två, tre, fyra, fem. Ja, fem. Vi skulle inte ha gjort en spade, känner jag. För jag behöver en kissel. Så där. En, två, tre, fyra. Tre, tre. Och sen här kommer fjärde. En. Två, tre, fyra, fem. Så där någonting. En, två. Två, tre. En, två, två. En, två, tre. Fyra. En, två. Tre. Fyra. Fem. Nej, vad har jag gjort fel nu då? Vi tar slut på den här först, tycker jag. Kom igen.
Ja, men allvarligt. Men jag tror vi ska pausa här och så fixar jag under pausen. Så vi ses efter pausen. Hej då! Tjena, välkomna tillbaka. Och ja, jag har gjort lite här inne. Som ni ser förmodligen. Jag har smält lite sten. Tog flest, eller en och en halv tror jag. Typ stacks. Och ja, jag har påbörjat en liten farm. Men on camera hade jag tänkt göra en lite större farm här. Här kanske, ja. Det blir nog bra. Vi ska bara ta ut lite plats här. Okej, vi kan börja här. Och så har jag skaffat iron tools. Eller några iron tools. En, två. Jag vet inte vad det där är för seed som jag får de här svarta. Och allt det här gräset är så mycket i vägen. Och jag kollade upp i pausen, eller jag satt och kollade lite på YouTube samtidigt. På min första video har jag nu nått 101 visningar, så det är ganska häftigt tycker jag. Eller ganska och ganska, det är jättehäftigt tycker jag. Och jag tackar så hemskt mycket för att ni har hjälpt mig dit. Och jag hoppas vi kan nå det på de andra videosarna också. Så småningom. Och jag funderar på att sätta ett mål för er tittare. Kan ni försöka fixa... vad ska vi säga? Om vi skaffar 10 prenumeranter. Då går jag in på en Hunger, då kör jag en Hunger Games. Ja, då kör jag en Hunger Games med någon kompis. Om vi får 10 prenumeranter, då kör jag Hunger Game. Då kör jag en till Hunger Games. För det är inte det lättaste att recorda. Eller inte lättast. Det tar vi hoppar över det där med en kompis. Ja, det blir svårt att skaffa med någon. Eller vad ska vi köra? Vi kan köra att... Nu måste jag komma på något riktigt bra vi kan. Så jag kan göra. För ifall vi får 10 prenumeranter vi kan... vad kan vi göra? Vi kan skaffa... Det är lite svårt. Vi kan göra en... HG med snig. Jo, kanske. Inte i Skype dock. För mitt inspelningsprogram gillar inte Skype. Typ. Nej, vänta. Jag kan köra OCTC. Kan jag köra. Och jag gör så att det kommer upp minst ett videoklipp i veckan. Ja, och jag kör... vad kan vi köra? Om jag får 10 prenumeranter, då kör jag en custom map. Skriv gärna i kommentaren om ni har något förslag för en custom map. Bara så att ni får någon custom map som ni vill. Så att inte jag väljer helt själv. Och undrar om det är den här uppdateringen. Jag tror inte det. Där man bara direkt bara kling. Jo. Nej, det var han. Som tur var fick vi 3 wheat. Och vi äter det. Men precis innan jag kollade en sak. Man kan tydligen. Om man får 9 sådana. Det vill jag. Ett sort seed. Det gick inte ens att placera. Och vad kan man göra av den då?
ger den tillbaka. Det är bara typ för att få bort sent. Typ. Jag springer och drar borta gräset delvis för att det är jobbigt senare och får fler seeds. Helt enkelt. Men jag tror vi ska gå och vad heter det då? Gå bort till de där träden där borta. För jag vet vad det är för träd. Det är ett par träd som heter rubber trees och av dem får man rubber. Här har vi närmare. Oh, vad heter det där på moddet? Det där kan vi hålla på med också. Kanske. Väldigt rikt mod. Bara så ni vet. Och vi dödar de här kossorna. Vi måste ha en kvar. Eller två. För annars kan inte jag få fler kossor. Ta upp en slime också. Men vi springer tillbaka. Jag springer och slår lite så seed samtidigt. Ja, men då blir det så. Om jag får 10 prenumeranter. Då kör jag en custom map. Så gå in och prenumerera då. Någonting mer jag tror jag kan göra. Jag kan nog skaffa en pulverizer i det här avsnittet. Kanske. Vem vet. Förhoppningsvis kan vi göra det. Snacka om närodlat. Så, någonting mer. Så där. Ja. Okej, men jag tror det blir natt snart, så snart ska vi gå och sova. Och ni får gärna gilla och prenumerera fast jag inte sätter upp sådana här mål. Men 10 prenumeranter vill jag gärna se på min YouTube snart. Förhoppningsvis i alla fall. Se hur mycket jag. Jag tror jag vill döda en skeletron. Om jag har tillräckligt med mat. Jag börjar få lite jag börjar få slut på kol också. Sista kolen. Var kan vi hitta ett skelett? Överallt och ingenstans. Ett litet skelett kan väl få visa sig. Det hade väl inte varit fel. Då kan vi springa nu igen. Jag måste höja min FOV. Känns som att man springer fortare då. Någonting mer jag har sett. Tror inte det. Skelett. Hoppas jag får en bone meal av honom. Om man är riktigt snäll tror jag får det av honom. Snälla. Eller bummen. Ja. Nej, fick vi. Nej, vad taskarna. Tänkte precis börja säga snälla saker om honom. Nej, jag bara skämt. Nej. Men kom igen.
Oj, han var bara kvar. Jag trodde inte. Men han började bli skjuten, så det är lite skumt. Dö, tack. Ben. Så, och vi springer in. Ja, vad kan vi göra? Ja. Förhoppningsvis någonting mer i nästa avsnitt. För jag tror jag ska börja runda av igen. Eller börja runda av. Totalt. Och jag tror man måste ha såna där. Har jag sån? Nej, jag hade inte det. Jag Can. Det måste jag göra någon gång. Det är lätt häftigt. Water. Där. En sån där ska vi göra. Water. Fyra såna. Vi springer och skaffar lite wood. Och det blir nog det sista vi gör idag. Här fint jag har gjort det där trädet. Ni ska få se vad som händer när man använder sån där water can. Det tycker jag ni förtjänar. Worktable, det var väldigt mycket man kunde göra i det. Så, vi ska göra det till bone meal. Vi behöver en bowl först, kom jag på. Så. Lite speciellt med den här, och så gör man så. Så är den. Så. Och då vattnar man. Och då växer det snabbare. Om ni ser så växer det här lite snabbare. Det kommer markera en annan sorts sån också om man vill. Nu tycker jag det där ska växa så. Ja, men det var det. Och ja. Vi ses i nästa avsnitt då. Glöm inte att gilla. Subscriba. Ja, det var allt för mig. Hejdå!